Hej och välkomna till en helt ny video. Va? Är det din kanal? Det är min kanal. Det här är min kanal. Ja. Just den dåliga ni suger bajs. I alla fall tänkte vi göra någonting och det är min kanal, inte hans. Det är lätt alltså. Det ska till och med ni få hänga med på alltså. Kolla här. De får hänga med i luften såklart. Oh! What the fuck are you doing? Where are you from? Yeah, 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 yeah. Where are you from? Bla, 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 bla. De är mina stämmer. Okej, okay, hejdå. Hejdå, prenumerera på den här kanalen och likea.